Og fra maraton færer vi til fotboll, og det var senaste kappingen som skulle avgjøres i Øyjaleiknum. Den leier dagen, og det var en setna parsten at Førjar og i Kvitton Donum skulle spela finalene og i måter Innesmann, og Innesmann i Myrskun Donum. Det var torsdag dag, men det hei regnet til framan undan, så vødleren var næka bleiter. Men det var kanskje ikke det som tarna i føringen mest i hesen distnon, helde var det rettelige herraspelet som Innesmann stod fire. Vi kommet inn i distnon i 17. halvleitje, og det fremvis jaunleiker 0-0. Det gikk ikke så vel at skapa der store målmøvleikene i 4. halvleitje, og det skulle jeg nå vise seg at det gengar rettelig strilt til å få spillet at flauta i 17. halvleitje. Og Askoarner var det nekver til en den disten, og føringar gjør det nekve seg av Askoar av plassen. Her så vi med landa Jakob Søymen missa bolten i en tackling. Så det Kari Reinheim som spelar bolten fram etter til Jens Erik, og så sparskar der beinene undan det som dribblar noen. Og det blir dømt frispark til Førjar. Tar bare Kari og Jens Erik visste ofte han sitt kynster og sine evner til at dribbla og i kappingsene som var og Alanten. Her Førjar som slapp ned all opp, og til Jens Erik som slapp inn i Brostein og så gjerne Magne. Men hesa ferierna var da bruksla fyrir offside. Vi kommer sin at det sinter sett i distnon, og nu det Innesmann som gjør seg, og det vil pura leiser og skjauta, men bolteren stryker beint fram vid hantar i ståndsne og fyrir ut. Det våre løter ta vi allsvarsne til føringen, øttaust fyrir at finalen skulle enda vi tape. Men her så vi Jens Erik færa og i fotlare fyrir sted, og i kjøtt mådalo. Havast han latter, så lukkast hon å sleppa fra dem, og så en gode chanser til okkon, og til Tote som skjuter, men bolteren fer til verre beint ved søgene av. Hodna spark til Innesmann, og da blir skalla beint og pum malen. Jota leika jo av flere ferierna frammanfyrir til føreska Malmon, og det var jo ofta på etter vergen i hentan disten. Her det så Førjar som ferger all opp til Kurt Mørskere som kommet fram, og han røyner seg ved gjennom lengskåte, men det verer nækka overlige. Innesmann atter i alloppe, føringene vil ha offside, få det ikke, boltren spalter inn 4, så etnast vergen få bolten borster. Men legg så mest til hvordan Jan verer felter her, gjennom til noen råpa fjennere ljotare tackling, og det verer resten av bruksla 4 fryspark til Førjar. Så det Øsser Hansen som får regane ved bolten her ved vinstre søye. Det sammanspel ved Kara. Kara slipper frem en Innesmann-leggere. Lytter så bolten inn i brottsteinen til Taimon. Og så sparskar føringene bolten i Male til Eifen som spiller han til Magna. Men linjevergen heier flatje oppe, og han vattrar så fyrir offside, og til dømte dommeren eisne. Da mangla annars bare 2 minutter i tisten ta i hetta malet kom. Og inni i brottsteinen hever Tote i eisne finnes jo ilt i høtte at han har en sammanbrest vid en vergeleikare tja Innesmann. Her det Eifen Davsen som kommer i klemme i middelen 2 leikare fra Innesmann og vi renter koll. Fryspark til Førjar. Og at jeg blir så ikke skåtet til nå var tøyen færren, at han har vanlige leiktøy 90 minutter stod framvis av jøvnen 0-0 mellom Førjar og Innesmann, og det var ågreit før vi skulle få av godle. Vi i færren ut i omkampen, og til Hodnaspark til Førjar, Jens Erik spiller bolten, Søjane Kare, skjuter mellom Malmøvren Bjerkar. Og i omtisten var det som at det kom mer fer av det føreska lie, og der fikk jeg mer tak av disten. Men malet, skulle vi få et mal, her det Jens Erik som røyner seg, men etter etnast av vergene til Innesmann å få bolten borte. Så innkast som Ari Thomasen kastar inn i brottstein. Kurt som spiller bolten,
Och så ändrar han vid färre täv och tar vid hotna spark. Jo, trusti la om man mot malen inte in i smånen. Össur Hansen kastar sig in. Därför längt det nu i brottstein till Innes man. Här får han ut fråater. Ari släpper inte till att skjuta, men får bollen av dem. Spelar så samma vid Kara. Ari har flera man som sig, men spelar fixt in till Ari. Men tyvärr han blir eisne offside. Så är det Innes man som är igen i utsökt. Bollen blir skalla och borster. Förfär så fädrar bollen upp i minet till Kare, till Eifen. Eifen för regande mina vid bollen. Hevi Jens Erik vissar över se han och spelar han så. Han får in i brottstein och så skjuter han och bollen är vid nednom. Och tar lattna i tjatan och mångt och förske Riasfolkenen. Och inte minst tjatan och förske spelaren som här tacknar Jens Erik Rasmussen. Nuta äntliga ettnaist att få hålla och komma fram och mot Innes man. Och ta hetta målet var kommet, ta för luften med som ur spelaren från Innes man och föringarna kunde rätteliga visa för dubbelgar. Så rönner Innes man. Han är för en att släpper ju all upp att vita om tar kunde jauna ut och kanske få en brottsparskapping bort ur, men det lukas inte. Så är det Jens Erik Rasmussen som finner bollen spelaren igen av mina och så kommer Kari Reinheim i fotlare för elegant in och själva brottsstein Innes man och här kommer Eifen Davisen ur vinstre söje och smäcker bollen och är pura och på mål och så är 2-0 och guldmästarna är det vis tessasta Eifen Davisen och hinnon spelaren som kommer att fakta någon att han har hetta mål. Här är det Magne Janskor, Liskiparen och Kurs Mörskare och en överfegen Eifen Davisen. Och inte minne effekter var det avskåarna som hade stola linon till sig så väl. Innes man skulle ta röjna att geva bollen uppåter och vita om han kunde göra något vid det här, men Per gör det inte. Följer vunnit att han har omtist 2-0 och varvat det så starkt guldmästarna i fotbollskappingen. Detta var reisende senaste kappingen och senaste leikur som får fram av Oja Leiknum. Och det var nekt folk kommer samman av stadion i Mariehamn. Bäge för att hejra förska landslinjen och eisne till NTH-hatuna som var i bank 18 år. Och här var det hejersmästarna så hanta i förska linjen och fyrstur är Liskiparen Magne Janskor. Och här så vi så Jakob Mikkelsen, Ara Thomasen, Jan Sigurd Gleishägg. Det är ganska nära ringt vi får honom hade i honom. Peder Amon Dalpe, svipar i linjen. Kurt Mörskare som spalte förstoppare. Och så är det Jan Dam, värjeläkaren. Här är det Bjarne Johansen, Eika Malmövren ur VP. Så är det Bergur Magnussen. Att han för han är det Kari Reinheim, Tote Jonsson och Nils Paule Jakobsen. Och här så kör vi det höjviskingen Jakob Simonsen. Så är det Anton Skoradal. Och att han för han kommer toppskoraren i fotbollskappingen i Ålande, Jens Erik Rasmussen. Och här är det Eifen Davisen som eisne skorar i finalen. Och detta här är Össur Hansen ur i 8-3. Och åttaste av spelaren var Jan Pauli Olsen ur VP. Men till ett efter en heter vänjaren Paul Bölöksson. Och med vid stora smullen här är Jakob Simonsen, lilajare till landslinjen. Och läget var gott av spelaren. Och ta match med övren här till Magne Janskor, Liskiparen. Ja, och kvui ska man inte vara kater och frågor kan man just ha vunnit guldmärke i fotbollsspel. Förska spelaren får på bästa internationella mata en syrsrunde kring Atlantvötlen och hälsa på Vihalsfötsne som hade stolat här så väl.